Hej och välkomna till en ny recension. Idag ska vi pröva frystorkad glass. De här har jag köpt på Hemmakväll i Västerås. De släpptes igår, så att de är liksom väldigt nya. Så, en sån här burk kostar 70 kronor. Det är 45 gram. Ja. Så, de smakerna vi har är mango. Sen har vi blue, som tydligen ska vara bubbelgum. Sen har vi choklad. Och sen har vi cream blueberry, alltså grädde och blåbär. Så, vilken ska vi börja med? Jag tycker vi prövar bubbelgum först, för att den låter... Nej, vi tar den sist, för jag vill inte förstöra de andra smakerna. Så, vi prövar choklad först. Så, de kommer så här. Så är de, har de en folie... Ett folielock. Ska vi se. Och så här ser de ut. Så de är frystorkade. Det är alltså glass man har frystorkat. I små kuber. Så där, då tar vi och smakar choklad. Bra smak av choklad. Skulle jag jämföra med någonting så... Brownie är nog det närmaste jag skulle vilja jämföra med. Mm. Sen har du en gräddig eftersmak. Mm. Det är lite konstigt att äta glass utan kylan. Märkte jag nu. Yes. Den här får en 8. Väldigt bra. Så, då tar vi cream blueberry, alltså grädde och blåbär. Ska vi se. Mm, det första man slås av är doften av blåbär. Och så här ser de ut. Den här har mycket grädde på sig. Den här har mycket blåbär. Ja, men vi tar den här. Får se. Som sagt, mycket grädde. Väldigt god. Väldigt gott. Så, hej och hå. Försöka få ut den utan att den går sönder. Tar vi en som är ungefär lika mycket blåbär som grädde. Nio. Vad god den var. Man får ju inte svära. Grädde och blåbär rekommenderas starkt. Gillar man choklad? Absolut. Då tar vi mango. Det här kan vara så att det är sorbet. Jag ska inte svära på det, men... Får vi se. Mango, mango, mango. Mm. Så ser den ut. Mm.
Det är sorbet. Vill jag hävda. Mycket bra mangosmak. Den får också en nia. Nästan 9,5. Ja. Då tar vi bubbelgum. Som är blue. Jag är väldigt osäker på den här. Men man ska vara öppen när man prövar saker. Så. Och så här ser de ut. Så de har någon form av bitar i sig. Några grönvita bitar. Luktar inte så mycket. Får se vad den smakar. Smakar inte bubbelgum. Vad ska den här smaka? Det står bubblegum ice cream, men den smakar inte liksom som bubbelgum. Den smakar gräddigt. Det vet det tusan vad det här smakar, men det är inte bubbelgum. Om jag för ut någon mer, de verkar ju sitta fast. Tack. De smakar gräddig vanilj, typ. Svagt av vanilj. Och sen grädde. Sämst hittills. 4. Så, det var dagens recension av frystorkad glass. Som jag sa, kostar de här 70 spänn styck. Men jag rekommenderar att köpa dem. De var faktiskt häftiga. Det finns även en med vanilj, men jag lyckades inte få tag i den i Västerås. Men om ni köper de här, så jag tror inte att ni kommer bli besvikna. För de var väldigt bra. Sen går det även att beställa från Supergardens hemsida. De är ungefär lika dyra. Men det finns många fler smaker där också. Så. Det var allt för dagens recension. Så jag hoppas att ni mår bra. Och jag får ses igen i nästa avsnitt. Hej då.